Ja, välkommen till VMAC Academy. Nu ska vi ta ett kontrollstam då och kalibrera. Kör vi ut den på 5 meter. Se till att det är ett fint träd. Och sen kan vi scrolla sidan i början. Har vi längd och diameter under bark. Och så mäter vi toppen en liten bit in från toppen och se till att det är bark på. Ja. Och nu diffade, han har visat att han är 504 enligt datorn, men han var i verkligheten 511 cm. Då går vi in och korrigerar då. Underaggregat, mätning. Och nu har vi bara kört en rotstock. Markerar vi den. Enligt datorn så visar han att den var 504. Men han var i själva verket 511. Då är den kalibrerad. Och sen bockar man i. Och sen går man ut. Då uppdaterar han apteringsinställningarna. Så man måste hela tiden gå ut i körläget för att den ska registrera. Och han visade även nu på att han är lite grövre än vad han visar i datorn där på den här klenare sektionen. Mätning. Har vi diameter. Och då är jag närmst 50 här. Då väljer jag att ändra den lite uppåt. Att han i själva verket är 56 millimeter. Och bockar i. Aj. Då har vi justerat kurvan. Nu ändrade jag diametern 50 här. För vi var närmst den. Och hade den varit lite grövre, ja, då hade jag ändrat 100 här. Om det hade diffat närmare den. Kanske var uppe på 9 eller 11 cm. 12 cm. Så den punkten man är närmst är den man får ändra. Och sen gäller det ju att ha flera punkter på. Så man också är samma där, så att man ser en tendens. Att det avviker. Att det inte bara är en engångsförteelse. Och som sagt att man
att det inte avviker för mycket emellan punkterna, att det blir för mycket hack.